Ja, detta är Memento Mori. Ett äventyrsspel av klassisk peka-o-klicka-stuk tror jag. Jag vet egentligen väldigt lite om Memento Mori. Det enda jag vet är att det kom 2008 men har nyligen släppts i en polerad version. Och jag har aldrig spelat originalversionen så jag vet inte riktigt vad jag har att vänta mig. Men Memento Mori är latin och det betyder ungefär var medveten om din egna dödlighet. Och det är även en en konstform där målare gör motiv som handlar om döden för att påminna betraktaren om dess egna dödlighet. Okej, nu får jag börja styra. Phone with an answering machine. You've got one new message. Ostankovich here. Call me immediately. I repeat, immediately. As soon as you get this message. And Svetlova, get ready to give me a clever explanation for why your cell phone is off all the time. Use your cell phone so that we don't have to go through the identification procedure. Sergei Vasily Ostankovich, colonel of Russian militia. My former boss at Department 12, art forgery and theft, before I transferred to Interpol. Certainly a man with no sense of humor. Quite clearly in top form again. And the fact he's getting in touch with me here in Lyon doesn't imply anything good. I really have to find my cell phone and call Ostankovich immediately. Så då måste jag hitta hennes mobiltelefon. CD cover. Getting dressed might be the best thing to do right now. Okej. Kan det väl vara kanske. Jag vet inte riktigt hur kontrollerna funkar. Där har man tydligen inventariet. Och där är huvudmenyn. Sen så är det bara att ser nu, vänster musknapp så aktiverar man nog och höger musknapp så tittar man. Kan det vara så? Well, theoretically I could call Ostankovich from this line, but his instructions were quite clear. Cell phone only. Kan vara så, men det upptäcker jag under tidens gång. Bookcase. When I moved in here, this bookcase was nearly empty. I filled it up in no time. I've got a thing about books. Okej, så höger musknapp är den övre högra symbolen om man säger så i den lilla cirkeln. Och vänster musknapp så aktiverar man vad som finns i den nedre vänstra symbolen och i detta fallet så är det ta verkar det som. A book called The Tales and Myths of Antiquity. Greek gods, heroes, monsters. I loved this, even when I was a little girl. When Oedipus came to the city of Thebes, great grief reigned there. The city was tormented by the Sphinx, and it grieved the death of King Laios. Okej. Grafikmässigt så är det ju inget jätteupphetsande egentligen. Faktiskt. Och
hennes kläder är inte direkt upphetsande heller, kan man ju inte påstå. Så nu ska jag väl leta efter mobiltelefonen. Jag går in switch. Det var ljusknapp då. Ja, då släckte jag lyset. Om jag kan gå in i badrummet kan jag inte göra. Första problemet verkar vara att hitta hennes mobiltelefon. Där finns en laddare till mobilen kanske. The charger will come in handy. These days I charge the phone more frequently than I use it to make calls. The battery is finished. Men det är bara telefonladdaren. Vad händer om jag trycker på datorn? The computer crashed a few days ago. Now it won't boot. But why have it repaired? I have a computer at the office and I'm there most of the time. Okej. Ska jag ta upp en penna? Kan vara bra att ha. A permanent pen can always be put to use. Det är så sant som det är sagt. Ett block att skriva på kan också vara bra att ha, men det kan jag inte plocka upp. CD. I really don't like scratches on CDs, and definitely not on a CD I borrowed from Muriel at the office. I need a CD cover to have the CD stored safely. Och CD-fodralet finns ju här. An empty CD cover. I wonder what I can use it for. Oh ja, vad kan man använda ett CD-fodral till? Mystiken tätnar. The album Muriel lent me. I have to give it back to Muriel or I'll have one less friend. That means none. Så hon har en vän alltså. Okej. Och nu har jag en komplett CD där. Och en penna. Och en mobilladdare. Jag har ingen mobiltelefon dock. This box holds my nightmares. Unpaid bills, reminders, as if the paperwork at the Interpol wasn't enough. Kan man titta på TV? Det From the kan scene man. near DeWitt Clinton Park, the man was identified as Anatoly Abramchikov, a Russian scientist lecturing at a scientific symposium in New York. Police are investigating the case, but so far no signs of violence have been found. In the next item, we'll be talking to Professor Yulia Chenkov, great work friend and colleague of Anatoly Abramchikov's. He'll be on the line from Moscow. Oh my lord, Abramchikov. That Abramchikov dead. I talked to him a few times when I was in Petersburg. He was going to lecture here on his new analysis method in 2 weeks. This is a really bad day. Okej. To the window. Fruktskål. Jag går väl till fönstret då. Jaha, så man ändrar miljöer så. To the table. Och to the window. Top floor. Där har jag en jacka. Okej. Nu händer det något konstigt fel. Så ja, när jag skulle ta jackan förut så kraschade spelet helt plötsligt av någon konstig anledning. Som jag inte vet varför. Men det är ju ett väldigt dåligt tecken när spelet kraschar inom de första minuterna som man spelar. Det är aldrig ett gott tecken. Så jag gör ett nytt försök här och hoppas att spelet inte kraschar igen.
That's where my cell phone is. My cell phone. Sadly, only with a few contacts saved. Doesn't matter anyhow. Most people I have to contact are colleagues at work, and I can reach them over the office phone line. And of course, my cell phone is flat again. Oh, damn it. The battery is really no good. How am I to work without a proper phone? Nu så kraschar ju inte spelet som tur är. Men nu kommer jag alltid ha den där lilla oron att spelet kan krascha när som helst. Maybe I'm uncool, but I just ignore what passes for fashion these days. Och det är verkligen inte bra. Jag ska se om jag kan ladda telefonen på något sätt. I can plug the charger into the phone, but it won't help me much without a socket. Så sant som det är sagt. Nu måste jag alltså hitta ett eluttag. Någonstans. Det borde ju finnas en här någonstans här som laddaren låg ju där på bordet. The computer crashed a few days ago. Now it won't boot. But why have it repaired? I have a computer at the office and I'm there most of the time. Ja, det är inte bara hennes dator som kraschar. Även spelet kraschar ju. Ja, grafikmässigt så är det som sagt inte så där jättefint egentligen. Papperskorg. Det har jag inte kollat. Jaha, hon flyttar på There's a socket papperskorgen. right behind the bin. What a surprise. Hon har bott i lägenheten, jag vet inte hur länge. Och det är först nu som hon har upptäckt att det finns en strömkontakt bakom papperskorgen som hon förmodligen själv har placerat där. Intelligensen i det här spelet är inte bra, kan man ju inte påstå direkt. Eller man kan ju påstå att intelligensen inte är bra. Och det är den verkligen inte. Och själva humorn i spelet är ja, det är tafatta försök för att vara rolig, känns det som. Och ja, än så länge så har jag inte funnit spelets humor direkt uppfriskande. The charger's in the socket. I don't even know why I bother unplugging it and putting it away. The phone should stay charged for at least 3 days. But at the moment I need to recharge it twice a day. Ja, mina första intryck är att spelet inte är direkt roligt. Men förhoppningsvis så växer det under spelets gång. Good. We'll see what that terrible battery can hold. Och förhoppningsvis så kommer det inte krascha igen. Well, the phone could be at least partially charged now. Partially charged. Och det räcker, tycker hon. The battery is the same piece of junk as before, but it might just last a few phone calls. Och chargen kan jag inte ta, utan jag kan bara titta på den numera. Notice board kan jag titta på. Some private notes and newspaper articles. Well, this was a good one. Van Klept was a broker in forgeries. Okej. To the window. För nu har jag ju mobil, eller ska jag använda den, tror jag. Hur ska jag ringa med den? I'll use the phone for talking on. That's what it's for. Ja, men hur använder man telefonen? Så gör man. Jag högerklickade. Vem var det jag skulle ringa till nu då?
Var det Diego Jimenez eller var det Max? Det var nog Diego Jimenez för något annat. Jo, det kan jag. Nej. Philip Humble, Pizzeria och Stankovic, Max, Miego. Var det inte Stankovic jag skulle ringa till? Det har jag glömt bort faktiskt. Even if I somehow forgot the colonel's instructions to call him only from my cell phone, I can't call him anyway. His number's in the cell phone and I don't know it by heart. Okej. Jag trodde att jag inte tryckte på något, men ja. Jag gör så. Even if I somehow Jaha, det var samma sak. Så då. theoretically I could call Stankovic from Och this Stankovic line, ska jag ringa till. were quite... Jag kan avbryta dialogen genom att antingen klicka på musen eller trycka på escape också, antar jag funkar. Och det är ju faktiskt ganska bra. Speciellt när dialogen inte är så där intressant. Det var och Stankovic var det jag skulle ringa till, va? Finally. You must have time on your hands in Leon. Why let the ringing of a cell phone remind him I could have him arrested and locked up for a very long time? Not to mention that sometimes terrible accidents can happen in prison. Damn, the battery's flat. Now of all times. I wonder how they would like it at the technical department when I whack their heads with that junk of a battery. God knows when I sent the application for a new one. Damn it. Stankovic will go ballistic if I don't get Max. Without a working cell phone, I must try to contact him from my office. Och jag kan inte ladda telefonen igen, eller vad då? Utan jag måste ta mig till hennes kontor. Det verkar som jag kan ladda mobilen igen. That's the last drop. The cell phone won't even work when I put it on charge. Nej. The battery's gone forever now. Oh, great. Just great. I need a new one from our technical department now. Okej. Då tar väl den med mig för säkerhets skull. Just detta systemet med en karta och olika ställen att ta sig till känner jag igen. Eller det påminner mig om Rise of the Dragon, det gamla spelet av Dynamics, tror jag är det som gjorde det. Och Rise of the Dragon är ett bra spel. Men Memento Mori är... Ja, jag kan inte påstå att jag tycker att detta är ett bra spel hittills. Till museumet, eller ska jag till Interpol. Jag vet inte vart jag ska. Interpol ska jag nog kanske till. Och okej. Nu kommer det folk där. Och jag kan inte, och han kan jag prata med. Hi, long time no see, Damien. Have you been on holiday? Nothing escapes you. I was on the Canary Islands for a week. Very touristy, but at least it was warm. I would go again right now. Choose the floor. Office, laboratory eller exit. Ja, jag åker till kontoret. I must get Max. I hope he's at home, or at least in the town somewhere. Och jag får ringa med
vänta nu. Hon har en telefon hemma i sin lägenhet, men hon måste åka till kontoret för att ringa till Max. Okej. Någonting är lite konstigt här, tror jag. Here you can find documents for various cases, regulations and directives. However, most of it is accessible online. Telefon, notice board. I don't see a reason to take anything off the notice board. Strunta i det då. Läsa meddelanden. Jag har inte fått något. Jo, där. Ja, här kan man läsa mail. Jennings. Och så är det en länk där. Så kommer man in i någon databas över de olika anställda kanske. It seems I'm standing in for Pierre again. I should get it done as soon as possible, or the boss will go wild. Dear Laura, could you do me a big favor? Svetlova, det är väl karaktären som jag spelar. Hon föddes 12 mars 76 i Sankt Petersburg i Ryssland. Hon kan prata ryska, engelska, franska och latin. Work record. Ja. Så står det lite om hennes tidigare historia. Jag loggar ut. Och så ska jag se om jag kan använda telefonen. So, Max is somewhere at the university in Toulouse and his Eller cell phone inte. is off. Great. And I need to speak with him as soon as possible. That sounds like a perfect job for my friend Muriel working at the switchboard. And that's exactly why she works there. Ja, det är ju passande att hon arbetar på ett ställe som hon är bra på. Kan jag använda telefonen, tror jag? Det kan jag. Jag vet inte vem jag ska ringa till bara. Jennings kanske? Jennings, the technician responsible for our equipment. An arrogant loafer. Precis den som jag vill prata med. 513. Ska jag slå 513 då? Technical department, Jennings speaking. Svetlova, SWOA. I need a new cell phone battery. Yes, I've got your request here. Would it be okay if I send someone with it after lunch? Are you serious? The request has been with technical support for 14 days. Look, I have something to finish in the lab now. It's for your friend Pierre. But I'd be happy to talk about your work problems at the weekend. Personally, just the two of us. Ah, I'm sorry. I didn't realize it was you. I'm working on it. Go do your lab work. It'll be on your desk soon. You mean that about the weekend? Considering that a month ago you spilled a bottle of wine on me and now you can't even remember my name, I don't know. I'll have to think about it. I'm sorry. I'll do my best. He must feel really embarrassed. It serves him right though. Så det är någon som hon har dejtat då, eller kan jag ringa till labbet, tror? Det är dit jag ska. I don't think I Hey. need anything now. Då låter jag väl bli då. Så tar mig ner till labbet. För det är väl inget mer här jag ska göra, tror jag. Det känns som det är väldigt begränsade miljöer man rör sig i. Det är liksom, det känns ganska instängt på något sätt.
När man bara kan röra sig mellan bestämda platser. Oh, but what's that? Someone's finally coming to do Monsieur Bouillet's work, but it's just not him. He asked me to help as a friend. That's how things are in life. But you wouldn't understand that, Demer. You'd have to have friends first. Friends? Oh, right. You mean those people who keep telling you things you don't care about and then make you do their work? No, I really don't have friends. Oh, God, how could I have missed so much all my life? Röstskådespelarna kanske jag ska prata lite om också, och ja, det är klart, det kan ni avgöra själva vad ni tycker om dem, men jag tycker att de gör alltid ett helt dugligt arbete så. Men problemet ligger nog mycket i manuset. För dialogen känns ibland ganska krystad. Det är som om de försöker vara roliga, men de lyckas inte riktigt. Och dialogen känns väl egentligen inte så där jätteintressant. Vad ska jag göra här då? Kan man titta på denna. Photograph organizer. Sponge. Ja. I don't see anything to erase. There are no pen markings here. Och tur är det. If this is a forgery, then there must be things that differ from the original. I should mark them fel somehow. typ. Då ska jag hitta rätt bild då, eller? Är det den? Ja, det är nog... Det är den bilden är det som är. Fast det är liksom en... För det står han och gräver, och så står det en i bakgrunden där. Ja. If this is a forgery, then there must be things that differ from the original. I should mark Ja, them somehow. Vi har ju en penna. Now I've got everything I need. Let's get the job done. The job which Pierre was to do, of course, and which, as usual, I have to do. Vad roligt. Inte. Ja, kan jag använda den då, eller? Okej, så jag ska alltså hitta detaljer på den bilden som inte finns på den bilden, eller vad då? Det känns som det är ganska tråkig uppgift. Vart finns det? Är han som gräver? Och så är det en gris. Och 2 grisar där, och så är det någonting där och en till gris. Och så är det äpplen som ligger på marken. Och en herre i bakgrunden som kastar äpplen på marken. Sen i bakgrunden så är det en man som kramar en gris, ser det ut som. Han har något i handen på den bilden, ser det ut som, men inte på den bilden här nere. Ska jag markera det då? Där alltså. Det är typ exakt som Finn 5 fel, verkar det som. Du har hittat ett fel. Där är det en hund. Eller en hund är det nog. 2 hundar till och med. En svart och en vit som står och bråkar om någonting.
Och där är det... Där står det en i fönstret. Eller i, ja vad det nu är, i valvet där. Men det finns ingen i den bilden där, så då ska jag markera det. Hur många fel ska man hitta, tror jag? Det hade varit bra om jag hade vetat det. Där är det någon gubbe som står på huk. Okej, jag vill inte riktigt veta vad de gör där. Det är någon som sitter där också. Ja, fantasin får väl avgöra vad de håller på med där. Här är det ett bord och det ser ut som det är någon som sitter där med haklapp eller något, jag vet inte riktigt. Så är det en kruka och någonting där, och så där är det en tallrik, ett bord. Där är det några grejer, en rock eller klädesplagg eller något sånt. Det är någon gubbe som håller på med något. Det är en fisk, och den fisken har någonting i munnen, men det har den inte där nere. Så då så får jag markera där då. So many mistakes. I should tell Pierre. Så det var inte fin 5 fel, det var fin 3 fel. Men det var tillräckligt många. Ja, då är jag klar här då. Får jag väl ändå anse mig. Right, this should be enough. It's obviously a fake, perhaps even a joke. I should write Pierre the email to let him know it's done. Okej. Medical kit. I doubt anything could happen to anybody in this place, but regulations are regulations. Ska jag prata med honom, tror jag. Listen, I don't really have time for this now. You want to speak about Abramchikov, I suppose? Okej. Det vill jag kanske. Positiv, negativ eller med frågetecken. Ja, positiv då. There's no major report today. That's a terrible loss, isn't it? No, I don't think so. Anything else? Nothing. Only that you are stupid and arrogant. Yes, of course. And now that you've told me all about myself, could you be so kind as to let me get on with my work? Återigen humor som försöker vara rolig men som inte riktigt når hela vägen. Kromatograf. Jag vet inte riktigt vad det är för något, men det ser avancerat ut. I don't think I need to test anything right now. Det är någon testredskap. Hon är tydligen någon sån där agentliknande som avgör om konst är förfalskad eller inte. Jag vet inte om hon är någon form av konstkännare eller något sånt. Ja, det finns väl inte så mycket för mig att göra här annat än att åka tillbaka till kontoret, och förhoppningsvis så har jag fått ett nytt batteri till mobiltelefonen nu. Nu så äntligen. Just keep focused. Get upset at the right time, and I'll get what I need. For example, a heart attack. If I take it, it'll end up forgotten in a pocket. And that's the best case scenario. Okej. Here's the new battery for your phone. Keep the old one if you like. Signed by Jennings. See? Where there's a will, there's a way. Så sant som det är sagt. Då tar jag väl cellphone battery nu då. Och förhoppningsvis så är det bättre än det gamla. Cellphone battery. I can't believe it turned up.
batteri. The phone is totally dead now. I really can't make phone calls from Nej, it. men det är ju därför du ska byta batteri. Så. Och så ska jag ta det nya batteriet och sätta i där. Seems I should check my email inbox. My email inbox på datorn alltså, eller vadå? Late reaction. I'm terribly sorry that I couldn't respond to the email you sent on Tuesday regarding the translation. I had a week off and I basically spent the whole time with my brother's family. He lives in a remote village and he isn't on friendly terms with the internet. It was great to talk in Spanish for a while, and unfortunately in Portuguese as well. I think I told you about his wife. Nej, inte vad jag vet. Anyway, if you still need the translation, send the text to me. I'm back now, and you know I do anything for you, more or less. Diego. Så jag ska skriva till Diego, eller? There's no need to write to him again. All I wanted was a translation from Portuguese, but I managed without him. Okej. Då är det väl ingen Maybe mer later. jag ska skriva. I don't think there's a reason to write this email. There's enough spam around already. There's no need to write to him again. All I wanted was a maybe later. I don't know Nej, what to ingen write som now. jag ska skriva någonting till. Logout. Så ska jag använda mobilen nu då, tror jag. Så. Diego Max skulle jag ju ringa till. Vänta nu, vad händer nu? Max. Hi, I'm lecturing right now. If you need something, leave a message for me. Thanks, Max. That's not good. I have no choice but to get the number of the university where Max is lecturing. Men jag avslutar mina första intryck här, och ja, mina första intryck är inte av det positiva slaget. Ja, det är väl ett okej spel så hittills, men med tanke på att det kraschade i stort sett något av det första det gjorde, så dras ju självklart intrycken ner mycket. Och även så försöker det vara roligt, men lyckas inte. Men det kan växa under spelets gång. Än så länge så är jag inte direkt engagerad av historien som berättas. Den känns ganska ointressant hittills, men förhoppningsvis så växer spelet. Tack för att du tittade.